Ja, Tobias, gruppspelet är klart. Det blir gruppseger i tre matcher. Totalt sett i den här turneringen, hur skulle du betygsätta er insats? Men helt okej ändå. Tycker att första matchen, det är klart lite nerver och så, vilket hör till. Så där är vi ändå nöjda med att komma ifrån med en vinst liksom. Så andra matchen är vi väl inte riktigt lika nöjda med, förutom slutforceringen egentligen. Så som matchen blev, att vi kommer därifrån med en poäng kändes, fick en bra skjuts in i det. Och sen idag blir det lite speciellt när vi, känns som att vi hade laddat på rätt ordentligt för den matchen. Och sen matchen innan så visade det sig att den blev betydelselös, så det blev lite speciellt så. Men med de förutsättningar så tycker jag att vi går ut och gör det bra mot Bollnäs. Så, nej, men så jag är ändå rätt nöjd. Som du säger, den här matchen mot Bollnäs, 6-3-segern, var betydelselös. Hur är det att kliva ut en sån match? Går man ändå bara för att liksom, man vill vinna gruppen, eller är det går ut och bara känner på det? Nej, men vi vill ju vinna. Vi kände väl lite, som sagt, lite från där vi kom igår också, att vi hade lite saker som vi ville kanske framförallt förbättra och framförallt kanske bevisa för oss själva lite grann och liksom ta den då så för att komma in i grejerna lite. Liksom det är lättare sagt än gjort, liksom bara trycka på en knapp. Så det är lite med den då, och det tyckte jag ändå att vi gjorde bra. Om vi tar matchen bara i två delar. Första halvlek så leder ni med 2-0. Hur nöjda var ni i paus? Vad sa ni till varandra? Ja, men vi var nöjda. Tyckte att vi hade kunnat lätt med någon boll till rent utav. Men vi var nöjda med första. Och för att gå på andra så tycker jag också det ser bra ut. Det tuffar. Och sen som sagt, det är klart att det blir lite, när vi går ifrån med någon boll till, då gick vi ner oss lite och helt plötsligt så är de inne i matchen igen. Och sen, men det är ganska naturligt ändå på något vis. Imorgon väntar en tidig semifinal. Är det någonting som man tar som fördel att man får kanske längre tid till final ifall man går dit? Ja, men det tycker jag. Så lär man väl se det. Absolut, du får vila några timmar extra. Så det ser vi som en fördel. Lycka till imorgon. Tackar.